Hejsan! Välkommen till ett nytt avsnitt, ett kort avsnitt av Hedlund spelar och en GPS-test helt enkelt. Det är jag som är Christian Hedlund. Jag har nämligen installerat en mod på Euro Truck Simulator 2 som jag tänkte testa lite grann. Den heter Google Maps Voice Navigation Multilingual. Och multilingual är ju att den är flerspråkig. Jag tog den som jag såg där, den utav Luke Fasse? Som jag såg hade svenska i sig. Är du säker på att du vill lämna modhanteraren? Ja. Så jag loggar in här. Jag tänkte att det skulle vara intressant att se om det funkar. Hur det låter. Och framförallt om det funkar. För att jag vet inte om jag kommer ha det själv i spelet. Men du ser till att aktivera modden. Och sen när du har den så tror jag att det är... Nej, det är ljud vi ska gå till, va? Där, röstnavigering. Klicka i den. Jag valde svenska Google Maps. Som du ser, det finns ryska, italienska, engelska. Dog, raspy dog. Jag vet inte vad det är. At the roundabout, take the first exit. Carl. Am Kreisverkehr, vierte Ausfahrt nehmen. Vad är det här? UK ska man ju nästan hålla. At the roundabout, take the third exit. Sky, UK. Vänta. Sky, old granny. At the roundabout, take the fourth exit. Det var lite roligt faktiskt. Men vi ska ta svenska. Håll till vänster där vägen delar sig. It works. Så att vi sätter väl ett mål. Var är vi någonstans? Vi är ju i Livorno från vår förra resa. Och så försöker vi åka till bara en kort resa dit. Och se om den tar oss dit. Med röstnavigering. Vi testar. Ska vi se. Igång med lastbilen. GPSen är påslagen. Där har vi helljuset. Så. Så får vi se, när går den igång? Är det en sväng vänster här, eller? Nej, det här kanske är för tidigt. Hur petig är den, eller hur noggrann är den, rättare sagt? Sväng vänster. Åh, hjälp! Där, kolla! Det här kan ju vara jättespännande. Om 200 meter, sväng vänster. Ooh! Till och med så! Nu då? Sväng vänster. Men du, det här är lite lustigt faktiskt. Det är lite roligt. Får se, jag vill bara kolla hur... Jag vet inte alls om 200 meter, sväng höger. Hur mycket den ballar ur när man kommer till exempel hamnen eller något sånt där. Sväng höger. Å andra sidan skulle en vanlig GPS göra det också. Men det här var ju faktiskt lite trevligt. Oj, hastighetsvarning. Okej, det funkade. Mycket bättre än vad jag trodde. Mycket, mycket bättre än vad jag trodde. Vi ska över här och sen... Ja, just det. Vi ska upp där. Här är en massa järnväg. Om 200 meter, sväng vänster. Det är inte... Med tanke på hur ofta jag kör fel... Sväng vänster. Ja. Lugnt, tjata inte, Berta. Med tanke på hur ofta jag kör fel... Så är det här lite intressant. Oj, jag kör för fort. Det där är ju, ja, det där. Den funktionen är då nog det jag gillar mest. Oj, det här är broöppning. Eller en öppningsbar bro, eller hur? Det har de ju i American Truck Simulator, så det borde väl inte vara så konstigt om det dök upp här också. Vi får se om de säger att jag har nått min destination nu då. Du är framme. Du är framme. Men du! Det där funkade ju! Förvånansvärt bra! Eller hur? Aj, jag är lite imponerad över att det gick så bra. Och om du har testat någon som är eller om du inte har vågat prova det här rättare sagt och utan nu bara men då kanske du ska slå det på det, för det verkar ju fungera, hitta roligare röster och sånt där. Jag vet att jag kommer få förfrågningar om vad skulle du inte kunna göra en med GV som tar typ 200 år för mig att spela in. Om 200 meter så ska du svänga av det. Ja, där passerar vi det. Ja, din kloppare.
Så att det, nej, det är ingen bra idé. Vi säger nej på den. Men du, det var... Frågan är man ska ha det där påslaget nästa video. Ja, då har vi provat i alla fall. En liten kort video, GPSen fungerar. Tack för att du kollade. Längre, långa, riktigt långa. Den senaste var 2 timmar. Eurotruck-videos finns på kanalen. Bye!